Jag vill börja med att säga grattis till alla som har blivit valda. Woohoo! Kom igen! Jag ser några leenden. Jag är helt övertygad om att det kommer bli superbra. Jag vill säga tack till er kära vänner, kära antirasistiska feminister. Tack till våra 12 rosa kommuner, vår rosa region och tack till våra rosa föreningar som verkar i politiken runt om i Sverige. Tack till er alla som har varit med den här helgen, för allt ni gör och för allt som vi kommer att göra i den här stundande valrörelsen. För det är valår nu och vi befinner oss precis i början på en valrörelse. Vi kommer att driva en politik som visar att klimatkrisen är en antirasistisk rättvisefråga som måste förstås med intersektionalitet som utgångspunkt. Vi kommer visa att FI är det progressiva vänsteralternativet för alla som tror på att en annan värld är möjlig och att feministisk systemförändring är vägen framåt. Jag ser fram emot att driva en valrörelse mer. Jag längtar ut på gator och torg. Jag längtar till demonstrationer, torgtal, affischering, flygbladsutdelning, bokbord och studiebesök. Till möten med väljare och partikollegor och till debatter och panelsamtal. Jag längtar efter att få göra mitt bästa tillsammans med er för att nå ut med den fantastiska valplattform som vi har enats om nu under helgen. Valplattformen, den tydliggör vår ideologiska utgångspunkt och den beskriver vår vision för ett bättre samhälle där omsorg om alla liv och allt levande går först. Valplattformen är framtagen utifrån de prioriterade politikområden som vi har enats om på kongressen för snart ett år sedan. Det var också då som vi beslutade att lägga vårt fokus på vårt regionala och kommunala politik. För det är där vi har vår organisatoriska grund och det är i kommunerna som vi påverkar människors vardag och räddar liv redan idag. Vi räddar liv när vi driver vår politik i kommunerna. Där har vi bland annat fått igenom en bostadsgaranti för våldsutsatta i Lund, screening för våldsutsatthet bland äldre i Uppsala och flera kommuner har implementerat policyn i husgarage. Det är tack vare FI som Göteborgs kommun har beslutat att flytta ett boende för hemlösa kvinnor med beroendeproblematik längre bort från motsvarande boende för män. Männen har gjort kvinnorna så rädda att flera har valt att sova utomhus hellre än på boendet som ska vara deras trygghet på nätterna. Tack vare FI så kan kvinnorna snart sova på boendet som är avsett för dem. Stockholms våldspreventiva arbete i skolan är ett annat exempel på hur vi är med och skapar ett samhälle fritt från våld. För FI tror på mjuka värden och vi tror på framtiden. Som högstadielärare så är jag helt övertygad om att det är de unga generationerna som är de progressiva krafterna. Som kommer att stoppa mäns våld och som kommer att ta världen ur klimatkrisen. Jag är också övertygad om att vårt ansvar för framtiden som politiker, som vuxna, måste tas här och nu. Vi har en politik för framtiden och vi driver den redan idag. I valrörelsen så agerar vi gemensamt som den organisation som vi har byggt tillsammans med målet att skapa synergieffekter som ger mervärde. Vi kandiderar i riksdagsvalet och vi ska in i riksdagen längre fram. Men det här valet handlar om att göra allt vi kan för att kunna fortsätta göra skillnad i kommunerna och i regionerna. Genom att ställa upp i riksdagsvalet så ökar vi FIs synlighet och vi skapar möjligheter att delta i fler debatter på alla politiska nivåer. Och när vi når 2,5%, då får vi också fortsatt partistöd och fortsatta ekonomiska förutsättningar för att utveckla riksnivån till att bli ett hjälpsamt organisatoriskt nav i FI för våra kommuner och för våra regioner. Men det är i kommunerna som vi har vår grund. Vi ska in i riksdagen också, det är bara en tidsfråga, det är jag helt säker på. Men nu handlar det om att påverka där vi kan och fortsätta att bygga ett parti för att FI behövs både nu och i framtiden. Och politik räddar liv för att vi vet att säkerhet inte handlar om militarism och nationalism, som snarare är att betrakta som säkerhetsrisker. För oss så handlar säkerhet om människors rätt att vara fria från våld, om klimaträttvisa, om att samhället förses med skyddsnät som fungerande jourer, skyddade boenden och samlad socialförsäkring. Säkerhet handlar om att asylrätten säkerställs, att människor har trygga hem som inte säljs ut med chockhöjda hyror som följd, att jobben ger livskraft, att segregationen och utanförskapet motverkas och att vi har en stark välfärd som är till för alla.
Vi vet att livet är så mycket mer än bara lönearbete och att den ekonomiska politiken måste utformas på ett sätt som värnar det lilla livet, det allra största. Vi tror på basinkomst och samlad socialförsäkring som garanterar en ekonomisk grundtrygghet för alla genom hela livet. Vi tror inte på en hejdlös tillväxt och vi tror inte på grön tillväxt eller på att vurma för industrin. Det är inte rimligt att hjälpa klimatet på bekostnad av miljön, människor, djurliv och biologisk mångfald. Ett exempel på ett misslyckat försök är ökad gruvdrift för att ställa om till elektrifiering. Något som får fruktansvärda konsekvenser för urfolk, vatten och djurliv på många håll runt om i världen. Lösningarna ligger inte i att bevara nuvarande koloniala system och strukturer, utan framtiden kräver en förändring. Min vision för partiledarskapet, det handlar om förändring och det handlar om vilket parti jag vill företräda. Feministiskt initiativ är mitt parti för att vi är det enda partiet i Sverige som har en intersektionell och antirasistisk feminism som självständig ideologi. Vi är det enda partiet som förstår att Sverige 2022 inte enbart består av en vit, välbemedlad, homogen grupp som delar samma erfarenheter och samma förutsättningar. Vi är tydliga med att vi ser hur vissa grupper missgynnas. Kvinnor i relation till män, den rasifierade arbetarklassen, de som bor på landsbygden, personer med normbrytande funktionalitet, hbtqia-personer, äldre, sjuka, fattiga. Vi behöver en politik som på ett rättvist sätt omfördelar våra gemensamma resurser för att minska klyftorna mellan missgynnade grupper och majoritetssamhället. Vi behöver en politik som tar hänsyn till och värdesätter allt som lever och som visar det i sin budget, för livet är ovärderligt. Vi måste komma ihåg att politisk förändring tar tid. Och det här är ett maraton, inte ett sprint. Vi började som ett initiativ, men nu är vi ett parti och vi är här för att stanna. Politiken behöver FI, för framtiden behöver förändring. Och framtiden, den är här nu. Nu kör vi! Kom igen!